Tjena Christer! Vi har en Series 2 16-17 Blaster på ingång till dig. Series 2 for the win. Och vad är det vi vill ha här? En line är väl det bästa? Kanske vi lander här också. Jag är lite osäker, men line ska det vara Series 2 har jag för mig. Så vi håller tummarna för dig. Lycka till Christer. Börja med base. Jason Dickinson, Young Guns. Young Guns, Jonas Enroth, base. Sadorov, basekort. Varlamov. Oh, wow. Det här är ett grattis kan jag säga dig. Vi har en Young Guns Canvas på Dylan Strome. Riktigt trevlig. Grattis för den, Christer. Det betyder att det är en Young Guns kvar också. Fantastiskt nog. Vi har en Rookie Portraits på Anthony Beauvillier. Också en bra spelare. Det kommer nog bli väldigt bra i alla fall. Här har vi den. Det är på Brandon Montour. Young Guns. Väldigt lite svenska då. Tycker jag. Arturi Lekkonen, Marquee Rookie. Det är väl inte så mycket när du får så fantastiska kort. Danton Heinen, Marquee Rookies. Det blev ju en riktigt vass box detta, Christer. Skrutt. Så, snyggt, tack. Mycket bra box.